Varför betala tusentals kronor för att bo på ett hotellrum när du kan bo helt gratis i ett hem? Och så klär du dig bäst på sommarens bröllop. Jag välkomnar till Dina pengar. Sommaren, den närmar sig och med det också bröllopssäsongen. Hur ska man klä sig på sommarens festligheter och vad gäller med de olika klädkoderna? Stylisten och influencern Sara Biderman gästar oss. Och varför inte bo gratis på semestern och slippa lägga dyra pengar på hotell? Men vad gäller egentligen när det kommer till househop och hur undviker man att gå i försäkringsfällan? Magnus Hjelmer reder ut. Men först, nyheter. Flygbolaget SAS gjorde en förlust på drygt 1,2 miljarder kronor före skatt under det andra kvartalet mellan februari och april. Det var sämre än i fjol och värre än vad marknaden räknat med. Den veckolånga strejken som utbröt i slutet av april då bolaget tvingades ställa in 4 000 flygningar, vilket drabbade ungefär 380 000 resenärer, beräknas ha kostat SAS 650 miljoner kronor. Konjunkturinstitutets barometerindikator som sammanfattar läget i svensk ekonomi sjönk under värdet 100 för första gången sedan 2015 till 99,8 i maj. 100 är nivån som indikerar ett normalt starkt läge i ekonomin. Indikatorn för tillverkningsindustrin är fortfarande över 100, men hushållen ser desto dystrare på framtiden. Konfidensindikatorn för hushållen sjönk till 91, vilket är det lägsta värdet som uppmätts på över 6 år. Och så varnar Finansinspektionen för att det kan bli ett börsras. I sin stabilitetsrapport skriver FI att det råder en förhöjd risk för omfattande prisfall på de finansiella marknaderna och pekar på de senaste tidens svängningar på börsen. Ja, Kristi Himmelsfärdshelgen står i dörren. Stor bröllopshelg, också starten för sommarens bröllopssäsong. Men vad gäller egentligen? Har du inte fixat din brudklänning? Kanske det är för sent, men vad ska man tänka på som bröllopsgäst? Vad är sommarens heta trender? Välkommen hit, Sara Biderman, influencer, stylist. Vi är van att se dig klä kändisar. Mm. Om du skulle vara tvungen att råda ihop ett bröllop här till helgen redan, vad skulle du vilja ta ut den på sig? Oj, det är ont om tid. Det är ont om tid. Men det finns fortfarande några dagar. Mm. Tänker du på bruden eller på gästerna? Ja, det känns som att vi börjar med bruden. Mm. Det kanske är svårast att lyckas med redan till helgen. Mm. Alltså, det som är bra nu för brudar är att det finns ganska mycket bra budgetalternativ också. Så vill man inte lägga en förmögenhet på det så finns ju alltså ställen som ASOS, Nelly, även H&M gör ibland brudklänningar som går att enkelt och snabbt att få tag på och beställa express eller så. Sen, det hinns ju inte sys upp någon klänning så från grunden, alltså en couture-klänning. Men däremot så finns det ju väldigt alltså, renodlade klänningbutiker, bröllopsbutiker dit man kan gå och få väldigt snabb hjälp och så korrigerar de då med en sömmerska. Men vad är det för trender då? Sommar 2019, även nu blir det mot nästa år kanske, har tid att planera när det kommer till just bröllopsklänningen. Mm. Är det lite enklare så som du nämnde? Eller vad? Men det som är roligt med bröllop är att det är ganska flexibelt ändå. Att det följer absolut trenderna på ett sätt. Till exempel har man sett mycket mer puffärmar nu när det har varit modernt i övrigt med puffärmar och sådär. Men det finns aldrig någonting som är riktigt sådär omodernt eller supermodernt, utan det handlar mer nästan om att fånga brudens personliga stil, tycker jag. Så är man lite mer bohemisk av sig, tycker jag att man ska köra på någon lite mer bohemisk spets, eller om man gillar det här tidlösa klassiska så kan man köra på något superelegant och sådär. Mm. Så mycket handlar om att spegla brudens personlighet. Och måste man alltid ha en klänning? Nej, alltså nu är det ju faktiskt populärt med byxdress också, vilket jag tycker är superkul. Jag stylade Margot Ditz nyligen till hennes bröllop och då körde vi en byxdress under och sen så hade vi som en stor tyllkjol som var avtagbar över som hon hade under vigseln. Och det är faktiskt en väldigt populär grej att man har någonting under och sen en avtagbar kjol som man kan vara lite mer rörlig till festen sen. Ja, okej, så en tvåstegsraket. Exakt. Det är om bruden då, men om vi ska tänka på som gäst till helgen eller till sommaren. Man har säkert många fester att se fram emot, säkert många bröllop för många. Var ska man hitta inspiration då, tycker du? Ja, men det är ju, först och främst ska man kolla dresskoden. Och man kan väl säga generellt att det allra mest uppklädda är frack eller högtidsdräkt. Och då är det ju frack då, eller högtidsdräkt.
dräkt för männen och aftonklänning, alltså pampig gala klänning till för damerna. Sen snäppet under det så är det smoking, och då är det någon mörk smoking, svart, blå eller mörkgrå smoking på männen, laxskor till det, och sen någon långklänning som är lite mindre uppklädd på tjejerna, eller liksom någon typ av cocktailklänning, men absolut inte över knät, alltså kortare än knät. Där går en linje. Precis. Och sen så finns det då en mörk kostym som är det kanske vanligaste. Då är det någon färg av mörk kostym på männen med vit skjorta och så slips eller fluga till. Gärna svarta skor. Och kvinnorna har även där gärna inte liksom kortare. Men det, generellt skulle jag säga att inte för korta klänningar på bröllop så. Men det är ändå lite mindre uppklädda klänningar än till smoking på kvinnorna. Mm. Och sen finns det även kavaj, och då får man som männen kan liksom mixa med udda kavaj och byxor och sådär, men jeans känns inte. Hur vardagligt, om det blir liksom vardaglig klädsel, om det är väldigt avskalat bröllop. Alltså det finns ju lite mer såna sommarfin, alltså såna här lite som inte är uttalade klädkoder, utan som värdparet väljer själva nu för tiden. Och då är ju såklart valfritt vad man tar på sig. Men jag tycker ändå att bröllop är liksom så pass stor dag i livet att man kanske gärna är lite mer uppklädd än ett par jeans. Det får gärna kännas lite bättre än att gå till jobbet. Men du, trendmässigt då? Färger eller utseendemässigt? Vad är det som är hett i sommaren? Ja, men mycket färg. Nu är det väldigt roligt mode. Alltså både när det kommer till dam och herr, men framför allt dam. För det är väldigt mycket glitter eller mönster eller blommigt. Mycket färger, alltså rosa, gult. Gult är superpopulärt. Så alla såna här... man behöver inte vara rädd för att vara för mycket, tror jag. Och även på bröllop kan man liksom våga ta lite mer plats. Det gör inget om man kommer i någon puffig ärm eller någon lite vidare kjol eller sådär. Okej, så finns det någon sån no-go-zon där man inte bör ha då på bröllop? Även nu? Alltså det handlar ju, man måste ju ändå tänka att det är brudens dag. Så det handlar ju absolut om att inte overshine the bride. Och därför är det också viktigt att hålla sig till att absolut inte bära vitt. För att det är brudens färg och brudens dag. Sen tycker jag att man bör undvika svart. Det är ju vissa som nu för tiden inte är så kinkiga när det kommer till det där. Men jag tycker kanske inte att det hör hemma på bröllop. Att det gärna får kännas lite glatt och ljust. Och sen så rött är ju en ganska omdiskuterad färg. Vad tycker du om den? Nej, men... jag tycker att man kan ha rött om man kanske har en röd mönstrad klänning, eller om man har en lite mer orange-röd klänning. Men att komma i en blodröd klänning till bröllop tycker jag man bör undvika ändå. Till sist, vad går du själv i på bröllop i sommar? Ja, men någonting bekvämt och dansvänligt, för det är ändå liksom det viktigaste, att man ska kunna ha kul både som för de som har bröllopet, men också för en själv. Så ja, men jag skulle köra liksom en klänning, lång eller kort, eller kanske till och med byxdress som är väldigt dansvänligt, och sen sköna klackar. Sara Bidman, tack så mycket för att du kom till Dina pengar. Tack snälla. Från en sommartrend till en annan, nämligen att på semestern välja bort hotellet och istället byta bostad med någon. Men vad gäller egentligen? Vad är det för knepiga hinder som man ska undvika? Varför betala tusentals kronor för ett hotellrum när du kan bo i ett hus helt gratis? Bytesekonomin den växer och det börjar bli vanligare att välja bort dyra hotell och semesterhus mot att under en tid byta bostaden med någon annan. Du och din familj bor i deras hem medan de bor i ditt, som sagt, helt gratis. Men är det verkligen så där enkelt? Magnus Emér, vardagsekonom på ICA Banken. Välkommen tillbaka till Dina pengar. Tack så mycket. Du, det finns ju några risker med det här, eller hur? Ja, precis. Till att börja med skulle jag vilja säga att det är ju verkligen två sidor på det här myntet. Å ena sidan, som du säger, så är det ju ett otroligt effektivt resursutnyttjande. Det är en trend som växer, en jättehet potatis. Tittar vi under subprime-krisen som var i USA där 2007-2009, så bytte man inte bara temporärt utan faktiskt över lång period hus, för man kunde inte få bolån. Så det finns verkligen en uppsida när det kommer till house-swapping. Men tittar vi på riskerna, så kan du faktiskt hamna
utan försäkringsskydd. Och det skulle jag vilja säga är den absolut största risken. Så vad är det man ska tänka då på när man inför sommarens semester, om det är någon som planerar att göra det här? Vad ska man kolla upp? Vad gäller? Ja, jag tycker att det är viktigt att titta på så här, är huset anpassat efter våra behov? Det kan ju vara så att man är en barnfamilj, att det verkligen finns förutsättningar för barnen att liksom vara och leva säkert. Vill man vara i en stadsmiljö, att man inte hamnar ut på landet, är det svårt med transporter. Så många av de här sakerna behöver du ta reda på själv, för det är ingen förmedlings, det finns sådana förmedlingsfirmer då som kopplar ihop er. De gör inga undersökningar eller säkerställer ingenting med boendet, utan det är helt upp till dig att ta reda på de här sakerna. Så det så kan det ju vara liksom, omgivning, är det de förutsättningarna som jag vill ha? Sen skriver du ju avtalet i grund och botten med den andra familjen. Så här bör man ju verkligen tänka till på att läsa avtalet och se till vad som ingår och vad som inte ingår. Vad händer exempelvis om vi blir sjuka många gånger om du bokar ett hotell eller sådär, eller en resa, så har du ett försäkringsskydd. Du kan boka av resan en stund innan om du blir sjuk. Hur blir det här? Behöver du fortfarande betala eller inte? Så avtalet är jätteviktigt och förutsättningarna liksom på själva boendet behöver du rota rätt på själv. Mm. Och det finns alltså ingen mellanhand här som går in som garant, till exempel en annan sån här bytesaktig sajt som typ Airbnb. Där finns det ju ändå en mellanhand som på något sätt, ja, men precis, kan komma in och medla. Mm. Men här så står man egentligen ord mot ord i det här kontraktet. Det är kontraktet som gäller. Och de med någon i ett annat land, ja, kanske till och med. Exakt, visst är det så. Och de här firmerna som sagt som kopplar ihop, de tar en avgift för att liksom tillgodose det här för att du ska kunna nyttja plattformen. Men därefter så släpper de liksom hyresgästen eller de som byter boende helt fritt. Mm. Får vem som helst liksom göra ett sånt här semesterbostadsbyte? Ja, äger du din bostad så är det ju upp till dig själv då. Men som sagt, jätteviktigt att tänka på. Det kan vara så att det inte finns något försäkringsskydd. Och det här behöver man kolla med försäkringsbolaget. För exempelvis så vet jag att vissa bolag, om du lånar ut din bostad och du ersätts då med en annan, det vill säga att du lånar en annans hem, så kan det se ut, eller kan det ses som att du hyr ut din bostad. Och helt plötsligt då så ska ju den parten som hyr då ha en försäkring, en gällande försäkring. Och det är klart att försäkringsbolagen lever på att minimera risk. Att låna ut sitt hem till någon som kommer från ett annat land innebär en ökad risk givetvis. Men självklart, äger du ditt hem, då får du göra vad du vill med det så länge du är medveten om risken. Är det så att du bor i en hyresrätt eller bostadsrätt, då behöver du kolla med hyresvärden eller med bostadsrättsföreningen. Det är de som bestämmer vad som gäller. Men så i värsta fall så skulle det kunna stå en dyrt. Jag tänker att man kommer hem från semestern, man upptäcker att mitt hem ser inte alls ut som det var när jag åkte härifrån. Är det för sent då? Vilken mardröm. Ja. Det är ju det här som man är, även på Airbnb, som det kan finnas en orolighet kring. Så där man låser in sina grejer kanske, och absolut mest värdefulla, det försöker man att ta bort. Men hela den här branschen bygger ju på, det är ju en förtroendebransch. Det är att vi säger så här, jag lånar ditt hem och du lånar mitt, och jag kommer dessutom bo i ditt. Det är inte som Airbnb att jag lånar ut till vem som helst. Och det här förtroendet har människor generellt ganska högt. Så det finns väl ingen större, det finns ju en inbyggd säkerhet i det. Det är dit jag vill komma. Mm. Men det är klart att så här, du kan komma hem och vara sen den dyrbara vasen är borta, och det kan vara svårt att få något någon försäkring för det. Men det här växer ju då, det här är liksom den här delningsekonomins trenden. Tror du att vi i framtiden, om det här blir ännu större, också kommer hitta liksom metoder från försäkringsbolaget att tackla det på ett annat sätt, så att det kommer bli lättare? Ja, men det tror jag absolut. Kollar man med försäkringsbolagen idag, så är det många som är inne i processen att börja hantera. Och även där, om man tittar, försäkringsbolagen behöver ju ställa om till de nya förutsättningarna. Pratar vi liksom Airbnb som inte fanns för 10 år sedan, homeswapping. Det här är ju ett fenomen som kom 1900, på 50-talet, så det har funnits ganska länge. Men jag tror att omgivningen har inte riktigt anpassat sig, och framförallt Sverige har det inte varit jättevanligt. Men jag tror att försäkringsbolagen kommer behöva anpassa sig. Jag tror att sajterna kanske till och med behöver ta ett större ansvar när man kommer till att koppla ihop, att man bygger in en tjänst där man kanske tar betalt för istället. Mm. Bra tjänst, men kolla upp vad som om man är ordentligt försäkrad innan det är dags. Yes. Har du själv testat det här? Är det något som händer på semester i sommar? Nej, det gör faktiskt inte det. Airbnb är jag en flitig användare av. Ja. Men jag skulle gärna vilja testa. Så får jag med mig försäkringsbolaget, då kör vi. Ja.
Vanessa Mer, tack så mycket för att du kom till Dina pengar. Tack också för att ni har tittat. På torsdag, då är det Kristi himmelsfärd, men det stoppar inte Dina pengar från att synas på kvällen. Vi kommer fokusera på pensionärerna. Vi tar upp bostadsmarknaden. Vi pratar aldrig om att de äldre har svårt att hitta bostäder. Dessutom så pratar vi om respektavståndet. Är det för litet? Ja, men det tycker i alla fall Eva Eriksson, SPF Seniorernas ordförande. Vi ses på torsdag.